Fjärde draftad för Edmonton Oilers år 2007. Nu kan han ge Sverige ledningen i straffläggningen. Han tar en nick till Siljans väg. Så är det en klassiker. Jag menar, oj. Det är bland det kyligaste jag har sett någonsin. Titta! Alltså, jag minns en straffspark i VM i fotboll som en tjeck gjorde för massor av år sedan. Han lobbade in den. Men det här vet inte 17 om jag har sett ishockey. Det är 10 gånger svårare att göra på en hockeyplan, kan jag säga. Och det är ju...